Hej och välkomna ska ni vara till Frihetsnytt. Idag ska vi diskutera varför det finns en mängd olika områden som är tabubelagda. Vi ska också prata lite om tabubelagda ämnen. Vi kommer inte prata om vad vi tycker i de här olika tabubelagda ämnena. Utan vi ska diskutera varför man inte får prata om dem. Varför det är viktigt att prata om dem. Och om det finns en bakomliggande agenda att vi inte vågar prata om vissa ämnen. Varför det finns en rädsla att prata om vissa ämnen. Och med mig här i studion så har jag... Damon Moti. Välkommen hit. Tusen tack. Ja, jag tänkte vi kanske skulle börja med att fråga dig. Finns det tabubelagda områden även i Iran? Du är ju därifrån. Exakt. Yes, jag växte upp i Sverige, eller jag föddes i Sverige. Mm. Föräldrar kommer från Iran, ett land som är, har många ämnen man inte kan prata om. Definitivt. Ett väldigt socialt konservativt land. Mm. Um... Finns det, tror du, tabun i alla länder? Ämnen som man inte får prata om? Definitivt. Jag tror inte det finns något land i världen som inte, där det inte finns tabubelagda ämnen. Mm. Det har alltid funnits genom hela människans historia. Mm. Tror du att det är en slump att det har uppstått eller är det så att de som har haft makten i olika tider har haft ett syfte med att tabustämpla olika frågor eller olika frågeställningar och ämnen? Hierarkier är extremt viktiga och det finns vissa människor som får väldigt mycket makt. Och deras syn och vad de vill, det blir någonting som speglar av sig på befolkningen. Och Det är någonting vi ser idag framförallt där det är några fåtal företag som äger de stora mediabolagen. Och väldigt många människor litar väldigt mycket på media. Det de vill det följer mycket människor. Så att man kan säga att de som har makten, de har en agenda. De kanske har en ideologi till och med. De vill åstadkomma någonting. Och människor som då har en annan agenda eller andra åsikter, där, där kan man använda då tabubestämplandet av vissa åsikter som ett maktinstrument för att stoppa de som inte håller med dem? Kan man säga så? Det stämmer. Mm. det stämmer. Vilka pratar vi om? För Många gånger när vi pratar om makten så använder vi just begreppet makten eller finanseliten. Vissa kallar dem för globalisterna och det finns många namn på dem. Men det är sällan man får något namn. Kan du ange något exempel på en sån här globalist då, eller vad du vill kalla dem för som faktiskt eh, bidrar till att eh, tabu eh, stämpla vissa ämnen som gör att det blir känsligare att prata om dem. George Soros är ett bra exempel. Okay. George Soros, Bill Gates. Om du kollar på George Soros, han har den här organisationen The Open Society Foundation. En av de, han var faktiskt en av världens rikaste människor i hela världen. Och nu är han inte det längre för han donerade så mycket pengar till den här organisationen. Mm. Och det är en väldigt intressant organisation som är väldigt besatt av vissa specifika ämnen. Kan du berätta lite hur den är uppbyggd? För vad jag förstår så är det, de har väldigt många miljarder att mm. och, och, och jobba med. Och de har rätt, ganska många organisationer. Och de är aktiva i många olika länder. Det stämmer. Mm. De ska jobba emot antirasism, så att säga. De är väldigt mycket för abort, väldigt besatta av HBQT-frågan, mm. klimatförändring. Just de här fyra är väldigt relevanta faktiskt. Mm. HBQT, invandring, klimatförändring. Eh, och sen som sagt under covid så var det väldigt viktigt med, ja, med vaccinmandaten och covidrestriktionerna och så vidare. Jag satt och läste lite grann på den här hemsidan Open Society Foundation när jag var i Colombia. För jag levde i Latinamerika under en period. Mm. Och jag sökte eh, Colombia, Brasilien i, på, på den här hemsidan. Och jag såg att han var även väldigt involverad där. Och framförallt jättemycket in, inom frågor som prostitution, abort, HBQT. Jag tänker varför är det så pass viktigt för en person som är född i Ungern som blir miljardär i USA. Varför är det så viktigt för honom att få människor som har ett, en katolsk tradition i Latinamerika, att de ska bli så mycket för abort. Varför är han så pass besatt av att colombianer exempelvis ska bli så pass för abort? Jag, jag tänker lite så här, men det här är min uppfattning, det är att han på något sätt förespråkar en ultraliberal politik. Yes. Och att han företräder en form av agenda som man har gemensamt med många av de här som är världens rikaste människor, bland annat Bill Gates som du nämnde, Rothschild och, och, och liknande rika människor. Och att den här agendan är att sprida den här ultraliberala ideologin eller synen på världen. Som bland annat innefattar att man suddar ut gränser genom massinvandring, att man på något sätt koncentrerar makten till att vi, vi istället för att vi har många oberoende suveräna nationer och vi har en mångkultur, en mångfald på riktigt många, många olika kulturer och folk. Att man istället vill ha någon form av centralt styre. Någon form av ja, nu kanske jag tar i det i förlängningen, då, någon form av världsregering, en valuta, en bank, inga gränser. Vad, vad tänker du om det? Är, är det? Det stämmer. Det finns väldigt mäktiga människor som vill uppnå det här målet. Sen tror jag att det finns andra mäktiga människor också som inte vill det och som är som en, som sagt, antietablissemanget har faktiskt vuxit. Men låt oss ändå fokusera på de här figurerna som Bill Gates, George Soros. För jag är ganska lätt, vad jag brukar tänka, är att gå in på Google och sök på de tio största mediebolagen i världen, de tio, tjugo största. Sen tar du reda på vilka som är de största eh, donatörerna. Och sen läser du på på de här hemsidorna, de här donatörhemsidorna. Mm. Till exempelvis Reuters. En av deras största donatörer är eh, Rockefeller. Mm. Gå och läs på Rockefellers hemsida och ta reda på vad det är som de står för. Sen tar vi ett annat stort mediebolag, eh, BBC. En av deras största donatörer är Bill och Melinda Gates Foundation. Läs på där och ta reda på vad det är som de står för. Och så kan du jämföra det med Rockefeller. Och sen ser man att det finns många sådana organisationer som står lite för samma sak. Kan man säga så här att de rika människorna i världen som då är globalister och är för den här ultraliberala linjen. Att de på något sätt de stöttar alla organisationer och, och initiativ som, som, som gynnar deras sak. Och samtidigt så stöttar de också organisationer och grupper som ja, motverkar deras fiender. Mm. Och, och exempelvis tänker jag att många av de här antirasistorganisationerna, det låter ju väldigt vackert när man säger det, men egentligen så är det organisationer som har som mål att sudda ut gränserna. Jag tänker exempelvis på, vi hade ju en massa fredsrörelser i Sverige, jag tror det var på 60-70-talet. Och de där skrek efter att vi måste, vi måste ta bort kärnvapnen och vi måste få fred och vi måste nedrusta försvaren. Men det visade sig sen efteråt att många av de här fredsorganisationerna, de hade ju startats och skapats av ryska underrättelsetjänsten. Det kom alltså hit folk från underrättelsetjänsten i Ryssland, startade upp de här och syftet med det var att få en ensidig nedrustning av västerlandets försvar. Så att Ryssland skulle vara starkt, eller Sovjetunionen som det då hette. Och att vi skulle, och då skulle de använda, ja, de subventionerade de grupper som i, i västerlandet var för att vi skulle ta bort försvaret. Och det här liknar ju lite samma sak, det här är lite samma sak det du talar om nu. Hur helt enkelt George Soros och hans gelikar stöttar olika initiativ som syftar till att sudda ut alla gränser i Europa. Mm. Eller? Det stämmer. Mm. Det stämmer. Och eh, ett annat land, ett företag, ett, ett mediebolag från ett annat land kan ha väldigt mycket inflytande i ett annat land mm. där de inte verkar. Mm. Um. Men, men jag tänker lite så här att det här, de här sätten som de använder för att bekämpa då sina motståndare, George Soros och dem, att det väldigt mycket handlar om att tabu stämpla personer, organisationer och åsikter som de vill bekämpa. Och att just det etiketterandet, att folk kallas för, ja vad kan det vara, högerextremister, man kan kallas för nazist, man kan kallas för konspirationsteoretiker, man kan kallas för antisemit. Det är ett helt, ett helt register med olika etiketter de sätter på folk, som när vi hör dem så, så skapar det en rädsla, det tysta debatten och diskussionen. Eh, för för, för vad, liksom, vad kan det få för konsekvenser när de här Soros-inspirerade organisationerna håller på med de här förtalskampanjerna och stämplingskampanjerna? Vad kan det få för konsekvens för en enskild individ? De begränsar yttrandefriheten mm. och eh, individers rättigheter att kunna få uttrycka sig så som de vill. Mm. De stämplar vissa människor som fiender, hot mot demokratin. Ibland så blir det ganska löjligt på sättet som de gör det. Och när de överdriver så pass mycket med vissa saker och ting som de säger så tappar de också enligt mig lite förtroende. Vi såg exempelvis i Kanada när människor protesterade mot vaccinmandaten. Ja. Och då så blev de stämplade som, det här är vita rasistiska män. Och att man vill koppla det där till någon att det här är vita människor som är rasistiska. Du vet, vad har det att göra med vaccinmandat? Nej. Inte kopplat på något sätt. Men vad de gör är att de säger att fienden är ett hot för demokratin. Och de är ett hot för demokratin för att de sprider hat och disinformation. Det känns lite som att de kör tvärtom-språket. Yes. Det de anklagar oss för, och vi jag kallar oss för antiglobalister. För det känns som att framtidens strid kommer att stå mellan globalister och antiglobalister. De som vill bevara en mångkulturell värld. En värld av nationer och folk och mångfald på riktigt. De som vill ha massor av bönder istället för enskilt stora eller massor av företag och mångfald istället för storföretag. De människorna motverkar man på olika sätt. Uh, och, och man gör det väldigt effektivt genom att sätta på de här etiketterna. Mm. Och, och där skapar man de här rädslorna. Att uh, människor vågar inte öppna munnen till slut. Och jag skulle säga att deras främsta... Uh, det främsta verktyget de har för att på något sätt uh, indoktrinera oss, att det är media. Håller du med om det? Eller finns det andra verktyg de använder för att indoktrinera oss? Jag I menar att det kommer från media från början, så att säga. Det kommer från media. Det kommer från media. Statlig media, privat media. Det finns vissa mediekanaler som är extremt stora. Mm. Um, och majoriteten av människor, ja det är det som de följer. Mm. Och där så kontrollerar du information så kontrollerar du kulturen. Du kan verkligen påverka mm. en, en nations riktning mm. ifall du kontrollerar media. Mm. Det är lite grann så. Um, definitivt. Och det är väldigt farligt för yttrandefriheten att vissa frågor blir så pass tabubelagda och konsekvenserna är enorma. Vissa människor de förlorar till och med sitt bankkonto. Vi såg det här med, Just det. Just yes, med Farage i Storbritannien. Mm. Såg, det finns många exempel. Många exempel på det. Många det har vi exempel. sett överallt. Nej, men det är intressant. De, de anklagar oss för att vara intoleranta, men jag upplever att de är intoleranta. Och de anklagar oss för att vara emot demokrati, men jag upplever som att är det är några som verkligen förespråkar demokrati och yttrandefrihet på riktigt så är det ju vi, antiglobalister. De säger att de vill ha en, en värld av mångfald, men det känns som att de vill utplåna mångfalden. Inte bara bland oss människor, utan även i företagsvärlden. Så mycket av det de säger sig stå för låter ju väldigt gott när man hör det, men i verkligheten så är det motsatsen de står för? Absolut. Det där är, det är en väldigt konstig, upp och nervänd värld på något sätt. Precis. Men, men om man tittar så här då, Om man tittar på globalisterna, om vi, vi kallar dem för globalisterna. Är, de verkar ju inte vara verksamma över hela, hela jorden. De verkar inte vara de som bestämmer i eh, speciellt stor utsträckning i Kina eller Indien. Eller, eller är, är, det först, är det i huvudsaken europeisk företrädare? För, det stämmer. Det är framförallt Västeuropa, västvärlden. Även västvärlden utgör ungefär en åttondel av jordens befolkning. Ja. Det är där som de är aktiva. Ja. Man kan inte, du vet, Japan, Kina, Iran. Dessa länder här är inte lika lätta att kunna påverka. Mm. Och när dessa länder vill vara nationalistiska eller när de har vissa specifika åsikter, då är det okej. Okay. Men det är inte okej okay om det är i England, eller i Tyskland eller i Sverige. Det är en sanning faktiskt. Intressant. För att jag tänker lite så här att eh, ibland så är det lätt att måla upp en bild av att globalisterna styr över hela världen. Men jag tänker lite att visst har de en stor makt utan tvekan. Men eh, det känns som att deras huv den huvudsakliga makten ligger i USA eh, och i Europa. Att det är där de har speciellt stor makt. Men i många andra länder, som exempelvis Ryssland, där är deras inflytande inte alls lika stort. Eller i Kina och andra länder. Och att Det man ser framför sig här, det är på något sätt att vi närmar oss mer och mer en öppen kamp mellan de länder som är för bevarandet av mångfalden i världen, med olika kulturer och olika folk. Och, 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 är, och är emot globalism, då då, sammansmältning. Uh, uh, att det, det är den ena sidan. Den andra sidan är globalism, där alla länder ska smälta samman till ett. Och, och där, på något sätt, på resans gång, där kommer våra friheter och rättigheter kommer försvinna. Och vi kommer närma oss mer än ja, någon form av uh, experiment som man ser i Kina. Vad var det de kallade det där experimentet i Kina för? credit eller precis, vad heter det? precis. Och vad innebär det? Yes, det innebär att man bedömer människor utifrån hur duktiga samhällsmedborgare som de är. Och vad innebär det då? Det innebär att ifall de har skött sig och varit duktiga samhällsmedborgare så får de högre poäng. Ifall de inte har betett sig bra så har de längre, lägre poäng. Och det, man... och det innebär att deras frihet begränsas mm. ifall de inte har skött sig. Det låter som ett mardrömssamhälle. Tycker jag i alla fall Absolut. personligen. Nu ska vi gå in lite på lite tabubelagda områden. Vi kommer inte gå in och uh, tala om vad vi själva tycker och vi har säkert olika åsikter i många av de här tabubelagda områdena. Vi ska titta på varför det är så tabu att prata om dem och lite om varför det, finns ett, det är viktigt att uh, man kan prata om dem. Och, och sen också vad det är för bakomliggande intressen som gör att man inte kan prata om det här. Så jag tänkte börja med något väldigt tabubelagt och det är det här med abortfrågan. Mm. Jag upplever att det är svårt att ta upp den här frågan för att man blir lätt... Att det blir mätt, lätt mycket känslor och, och, och det, är, ja, det är lätt att man blir kvinnofientlig om man ens skulle lyfta frågan att vi ska diskutera det här med abort, eller vad säger du? Man blir hatad ifall man är emot abort i Sverige. Ja. Jag brukar säga att jag hade hellre gått till en fest och människor i min ålder har sagt att jag är kriminell och jag säljer droger, än att säga att jag är emot abort. Att vara emot abort är extremt kontroversiellt. Men varför? I västvärlden och i Sverige. Det är en bra fråga. Varför är det inte så i andra, Om del andra delar av världen som exempelvis Brasilien, Colombia, där det är jättemånga fler kvinnor som tycker att abort är jättefel. Mm. Eh, varför är det inte så i väst? Eh, bra fråga. Hur har kulturen blivit så? Jag tror att media definitivt är en viktig faktor. Eh, det finns många mäktiga människor som är väldigt passionerade av det här ämnet. Sen är kanske också att det är kopplat väldigt mycket till kristendom. Att folk tänker att personer som är emot abort är kristna. Och det är lite grann den här kristna talibanen eh, som vill kontrollera kvinnors kroppar. För jag tänker lite så här att eh, det har ju avslöjats att de som styr där uppe. Vi eh, tänker exempelvis på World Economic Forum med Clare Schwab. Han eh, har ju en agenda som innebär att man ska kraftigt minska världens befolkning. Det är åtminstone det som jag har förstått att man har som en del av sitt mål. Och Då är det väl alldeles utmärkt att man ser till att så många människor som möjligt uh, gör abort. Så att man minskar befolkningens antal. Och det ser man ju i Europa. Att i många av Europas länder, där föder vi alldeles för lite barn. Och Samtidigt tar vi emot väldigt mycket invandrare. Det vill säga att man motiverar den höga invandringen med att annars skulle vi inte klara oss. Uh, och det är klart att, att då diskutera det här med abort det kan ju öppna upp dörren till att vi faktiskt bestämmer oss för att vi ska vara mer restriktiva i det avseendet. Kanske till och med förbjuda Jag går inte in på vad du tycker i den här frågan eller vad jag tycker, utan bara rent allmänt. Det kan ju finnas en agenda där helt enkelt man vill inte ha en diskussion kring det här. Man vill fortsätta se till att det är höga antal barn som aborteras bort. Mm. Kan det vara så? Definitivt, Definitivt. De här är helt öppna med att det är ett stort problem att jordens befolkning, de, de vill minska jordens befolkning. Det är någonting de själva säger. Mm. De säger att jorden är överbefolkad, de använder sig av klimatförändring som ett ämne där det är ett problem. Sen måste man ställa sig själv frågan hur... För om man kollar generellt sett i Skandinavien så är abort väldigt kontroversiellt väldigt många kvinnor har... avskyr män som är emot, eller andra kvinnor som är emot abort. Eh, hur mycket av deras åsikter kommer ifrån media? Det där är någonting som jag har tänkt på innan vi går vidare till nästa kontroversiella ämne som vi ska ta upp. Så tänker jag att just ta upp det och jag, jag tänker lite att om det nu är så att uh, de som har makten, globalisterna, om de äger man säger, det mesta utav media. Titta på Sverige, där har vi ju en familj som i princip har total dominans på med mediamarknaden. Det är ju Bonnierfamiljen. Och då tänker jag att uh, om man då har kontroll på media, då har man ju på något sätt kontroll på demokratin. Därför att då blir det så att har man massor av okunniga människor så kan man ju mata dem med massa propaganda och så går de och röstar rätt då inom situationstecken. Och då blir det ju precis som makten vill hela tiden därför att man helt enkelt skapar en dum befolkning, det vill säga en okunnig befolkning. Och en okunnig befolkning kan inte skydda sig mot propaganda utan röstar som makten vill. Eller? Definitivt. Definitivt. Det är en viktig faktor. Om vi går in exempelvis på det här med, med, med återvandring. Jag har tänkt lite kring det. Det är också ett sånt där begrepp som under många år upplever jag åtminstone som att det har varit tabu att ens nämna det ordet. Det har varit så här, du kan inte säga återvandring. För... Och för, för då är man, ja, men då är man typ nazist eller man vill skicka folk till läger. Det har känts... Håller du med om det eller tycker du att? Definitivt. Mm. Det är västeuropeisk kultur som sagt att det är väldigt liberalt, det är väldigt öppet och ifall du pratar om återvandring, det skulle indikera att man är någon form av Adolf Hitler, Adolf Hitler sympatisör. Man brukar oftast använda Nazisttyskland som ett exempel, vilket är väldigt komiskt. Det där återkommer ofta tycker jag. Att man, man vågar inte... Eller många vågar inte tänka i vissa banor för att då är man rädd för att bli förknippad med ideologier som då man säger har stått för väldigt mycket ondska. Det är ganska löjligt när de tar Adolf Hitler som exempel hela tiden och Nazisttyskland. Det är extremt löjligt faktiskt. Det är som att de målar av Winston Churchill som att det var någon jätteliberal person. Ja, han var ju ganska hård för. Men, men om vi tittar på återvandring, då, varför skulle det finnas ett intresse av att tabubelägga Uh, en diskussion om återvandring. Jag menar, varför får vi inte se en diskussion bland våra politiker om återvandring? Varför sitter Socialdemokraterna istället och föreslår massor av förslag för att lösa gängbrottsligheten istället för att sätta sig ner och, och diskutera hur ska vi göra? Ska vi låta alla de här kriminella, grovt kriminella invandrarna skickas tillbaka? Varför tar man aldrig tag i grundproblemet? Varför är det, vilka tjänar på att vi inte diskuterar om återvandring bland beslutsfattarna i samhället? Det är att eliterna har beslutat sig för att dessa ämnen är ämnen man inte ska lyfta fram. Men varför? Varför? Just med återvandring? Just med återvandring, det är det vi pratade om tidigare. Att de har ett mål att skapa ett öppet samhälle. Ett öppet liberalt samhälle där det är fyra pelare som är viktiga. Klimatförändring, invandring, HBQT, abort och så vidare. And, varför det skulle vara så. Det kan vara ganska konspiratoriskt. För, för jag tänker så här att det där du nämnde nu, i alla fall två eller tre av dem. Det är egentligen bara medel för att nå ett mål. Mm. Jag tänker att de bryr sig inte om de här invandrarna. Det är inte därför de låter invandrare komma från alla jordens hörn till Sverige och övriga Europa. Utan de gör det därför att de här rika personerna, de vill inte ha några gränser. Deras mål är att skapa ett Europas förenta stater och sen senare slå ihop alla de här eh, USAs förenta stater och alla de här st stora klossarna de har skapat till en, en världsstat helt enkelt. Mm. Och på vägen dit, då måste man ta bort allt som kan vara ett hinder på vägen. Och en hög invandring kommer innebära att eh, man förlorar på något sätt delvis samhörigheten i ett land, när det bara väljer in invandrare. Och dessutom skapar man destabiliserar man ett land. Man får ett land att fungera sämre. Människor tappar tron på framtiden. Människor blir mer individualistiska. Det handlar inte om att man tycker illa om invandrare, många invandrare är fantastiska, utan det handlar om att de vill inte att vi ska diskutera återvandring för det innebär grus i maskineriet för dem vad gäller att nå ett, ett, skapa ett eh, Europas förenta stater där gränser och sånt suddas ut. Mm. Eller? Definitivt. Ehm, sen måste man också kolla, det är väldigt många personer framförallt i Sverige och Västeuropa som blir väldigt eh, obekväma när sådana här ämnen kommer upp. Mm. Ehm, de blir extremt obekväma faktiskt. Och de tycker inte om att nämna sådana här ämnen. I, i, framförallt i Sverige ser människor väldigt Väldigt rädda för att sticka ut med sina åsikter. Men, men, men det där beror väl väldigt mycket på att media eh, indoktrinerar, oss, indoktrinerar oss med det här. De vill att vi ska känna den här olustkänslan. Mm. Och jag menar, många människor, däribland jag, vet inte riktigt varför jag ibland känner en olustkänsla. Jag menar, ta exempelvis eh, eh, ordet jude. Mm. För mig eh, egentligen är jude något helt neutralt. Det är precis som att säga turk. Det finns fantastiska judar och det finns mindre fantastiska judar, precis som det finns fantastiska turkar och mindre fantastiska turkar. Och det gäller svenskar och alla andra folkslag. Men just ordet jude, det väcker någon form av känsla i kroppen att det är lite tabu att prata om. Och jag tror att det är därför vi sitter här och pratar nu. Inte för att lägga in någon värdering vad vi tycker i den ena eller andra frågan, utan varför vissa frågor är tabubelagda. Om jag exempelvis går in på en sån sak som intelligensskillnader. Jag vet en, en person som var med i Sverigedemokraterna. En kommittörkapten för övrigt. Vi har intervjuat honom här i, i Frihetsnytt. Och han tog upp på ett sammanträde i, i... Jag tror att han var regionspolitiker eller något sånt. Och där tog han upp det här med att eh, vissa människor som skulle komma till Sverige de kom från vissa delar av världen där de hade ett väldigt lågt eh, IQ. Vilket kunde påverka deras möjligheter att komma in i det svenska samhället. Och att Det borde man helt enkelt förbereda sig för. Och då blev han utesluten ur sitt parti. Och han blev dessutom dömd, tror jag, för hets mot folkgrupp. Mm. Sen gick han hela vägen då från tingsrätten till hovrätten till högsta domstolen. Och där blev han friad. För att det han sa hade så att säga var hämtat från ja, vetenskapliga fakta, helt enkelt. Varför är det så känsligt att ta upp en sån sak som att det finns intelligensskillnader mellan olika eh, folkslag men även inom ett folk. Varför är det så känsligt? Mm. För länge sen, man går tillbaka ganska ganska lång tid, då var det inte så. En gång i tiden så pratade människor om det här öppet. Ja. Eh, idag så gör man inte det och det är en del av vår moderna liberala kultur. Det förvånar mig personligen inte alls varför det här skulle vara ett tabubelagt ämne. Jag tror människan vill tro på att eh, vi alltid har möjligheter att kunna förbättras och förbättra vårt liv och att det skulle vara någonting som säger att din ras är ett hinder för att du ska kunna åstadkomma vissa saker. Medan för den här rasen så är det enklare. Det är inte någonting som människor är bekväma. Men, men jag tänker lite så här, det är ju helt fantastiskt att vi är olika. Jag har ju varit i Afrika och, och jag tyckte det var helt fantastiskt på många olika sätt. Kulturen och allting. Jag, naturligtvis står ju den svenska kulturen närmare mig. Men jag tyckte det var fantastiskt. Jag gillar de här olikheterna och jag vill åka till olika länder och se de här olikheterna. Jag är helt övertygad att de här olika kulturerna kommer av att vi är olika folk. Och det vill jag fortsätta att vi ska ha i världen. Det är någonting som är vackert och värdefullt. Precis som vi ser det inom djurriket och växtriket. Men, men jag tänker så här att... Eh, låt oss säga att man kommer från ett ställe eh, där intelligensnivån är lite lägre än vad den är i Sverige och ibland kanske mycket lägre. Är inte det väldigt orättvist? Att uh, inte hjälpa... Eller att bortse från det när en person kommer till land som Sverige exempelvis. Därför att det är lite som, du kommer hit och så har du ett ben istället för två. Men så ska man inte låtsas om att den där personen har ett ben och han ska få springa tävlingar med de som har två ben. Borde det inte naturliga vara att faktiskt Säga att han, han har ett ben, så nu hjälper vi honom så han får lika bra förutsättningar som oss andra. Och då tror jag den parallellen till det här med intelligens. Att vi har olika intelligens. Och sen finns det dessutom olika typer av intelligens. Den vanliga, det, det, det som vanligtvis mäts med IQ är ju eh, kausalt tänkande. Och det finns ju tror jag, fem andra olika eh, sätt att mäta intelligens. Mm. Borde inte det vara det mest rättvisa, humana och vettiga? Eller finns det en rädsla där att man börjar dela upp människor i vi och dom? Och att vi är rädda för att vi ska sätta människor på en lägre nivå och sätta andra på en högre nivå. Eller var, var i består rädslan egentligen? Uh, yes, till att komma till det här med IQ. Det är, många människor blir väldigt obekväma när man nämner IQ. Inte bara ras, utan bara IQ. Mm. Uh, att det finns ett prov som man kan ta och göra som visar Ja, hur ens framtida liv kan komma att se ut faktiskt. Mm. För IQ är en exceptionellt viktig faktor och människor jag tror de känner sig väldigt, de tycker inte om idén av att genetik finns och genetik är viktigt. Och vissa människor föds med bättre genetik än andra. Vilket resulterar i att livet kommer att vara lättare för dem. Mm. De vill tänka att det handlar om hur hårt man arbetar och så vidare, möjligheter, alltså saker och ting som man själv kan förändra. Um, Så so det är det de här att mörka med människans natur. Mm. Jag, jag håller i för sig inte med dig om att intelligens är det absolut viktigaste. Jag har läst en bok som heter ”Grit”. Och där försöker en kvinna som har skrivit den boken, hon, hon försökte ta reda på vad är den viktigaste egenskapen för att lyckas i livet. Och det, det trodde man länge att det var intelligens, men det är det inte. Utan det är envishet, grit, jävlar namn, att aldrig ge upp. Och jag kan säga att många väldigt rika och framgångsrika människor, det är inte alltid de intelligentaste. Utan det är många gånger de som är mest envisa. Så att jag håller inte med dig om det. Men, men, men just jag tror att den egentliga anledningen till att man inte vill diskutera det här med att det finns intelligensskillnader, det är att de som styr världen, globalisterna, de vill få oss att tro att vi alla är lika. Vi är lite olikheter på utsidan. Att män, män och kvinnor är lika. Att det finns inga egentliga olikheter inom oss. Det är bara att vi ser olika på utsidan. Därför att de vill ju blanda ihop hela världens befolkning och skapa egentligen en nation, en valuta, en, en, en regering. Och då kan man inte prata om att vi är olikheter. För att om vi pratar om att vi är olika, då finns det ju också någonting att bevara. Mm. Jag menar, när jag kommer ner till Afrika och tittar på Afrika och deras kultur då förstår jag att den här är ju värdefull. Det är spännande att komma dit och se det här annorlunda. Jag har varit ute i djungeln bland huvudjägare, har jag bott exempelvis. Nu var inte de huvudjägare då, men det var några år efter de slutade hugga huvudet av folk. Men det var väldigt spännande. Helt annan kultur. Och Åker och, du och, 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 och till Indien eller Kina så ser du olikheterna och då förstår man värdet av det. Men jag tror att de här globalisterna, de vill inte att vi förstår att vi är olika och att det finns ett värde i det. Utan de vill få oss att känna att en människa som pratar om olikheter, han är rasist och han känner sig högre stående än den andra människan. Och han vill förmodligen också förinta de andra som är annorlunda än honom. Eller? Definitivt. Vad är syftet med att prata om rasskillnader? Det är, det som de hade... det är den frågan de hade ställt. Och de hade velat säga att syftet är att en ras är bättre än en annan ras. Och därför har den rasen rätt att bestämma över den andra rasen. Det är de, ifall man ska börja prata om det här med ras, mm. eh, argumentet som de använder är att man vill gå tillbaka i tiden. Kanske till och med till slaveri, till nazisttyskland, förinta människor och så vidare. Jag tror inte att de tänker att ah, men det här är någonting som vi måste prata om bara för att yttrandefrihet är viktigt, eller som du just nu nämnde med att vissa människor kanske har lägre IQ i vissa länder. Så de kommer till Sverige kommer det inte vara lika lätt. Um, och hur ska man kunna ta och lösa det? Utan man tänker oftast det värsta. Men, men jag, jag tror som sagt var det inte att um, orsaken till att de inte vill att vi ska diskutera det har någonting att göra med att, att um, de genuint är, är, är rädda för att vi ska förtrycka varandra. Mm. Utan jag tror att det handlar om att de vill inte få oss att förstå att vi är olika och värna våra olikheter. För man ska ha klart för sig att människor som kanske har ett lägre IQ då i allmänhet, de har andra saker som de kanske har högre eller bättre mm. på. Så att det handlar om att respektera varandras olikheter. Och det, de vill ha ett samhälle där vi alla är lika. Därför att då kan de blanda ihop oss för då finns det ingenting att förinta. Men jag tänkte lämna det och komma in på ett annat tabubelagt område. Och det är det här med kvinnor och män. De senaste tio åren så har man ju pratat väldigt mycket om att det finns ingen skillnad mellan kvinnor och män. Utan det är bara det vi ser på utsidan. Mm. Eh, könsorganen och att killar har lite mer muskler än, än tjejer. Men på insidan så är vi likadana. Och eh, varför har det blivit så tabu? och prata om att det finns skillnad mellan tjejer och killar. Hur vi tänker, vad vi vill ha och hur vi är. Varför är det det? Det där är helt absurt faktiskt. Hur den här förändringen har gått så pass fort också. Mm. Det är väldigt viktigt att få in kvinnor i arbetsmarknaden. De vill att kvinnor ska tjäna lika mycket som män. De vill att de ska ha lika många kvinnliga vd. -ar. De vill ha lika många kvinnor i högt uppsatta positioner. Och Enda orsaken för varför kvinnor inte, det inte finns, finns lika många ja, kvinnliga uppfinnare, kvinnliga vd kvinnliga miljardärer. Allt det här har att göra med eh, att män förtrycker kvinnor. Mm. Um, och de, det, är, det är väldigt intressant faktiskt. Varför har det egentligen blivit så? Det är ytterst va, intressant. Va, va, vad tänker du om den här tesen? Jag tror att HBTQ, som du sa var en av de här fyra grundstenarna, att det är en del utav en plan att destabilisera västerlandet och de länderna man tar sig in i. Det vill säga, I ett samhälle har det alltid varit viktigt med en fungerande familj. Att kvinnan går in och tar sin roll och mannen tar sin roll. Mannen beskyddar familjen. Kvinnan tar hand om familjen. Man, män kanske i större utsträckning är mer man säger, beskyddande och kvinnan kanske är mer omhändertagande. Och att det är naturligt. Mm. Och en fungerande familj skapar en stabil nation och en stabil värld i förlängningen. Mm. Men att man vill, man vill på något sätt trycka på och, och, och så att säga uppmuntra sådant som skapar instabilitet. Och därför har man jobbat stenhårt för att krossa kärnfamiljen. Man vill ha så många skilsmässor som möjligt. Eh, och, och där tänker jag att om man ifrågasätter eh, att män och kvinnor är olika så kommer inte mannen förstå hur annorlunda kvinnan är och mannen kommer inte förstå hur annorlunda tjejen är. Och då kommer vi inte förstå varandras språk och då får vi svårare att fungera tillsammans. Det vill säga, att om jag utgår ifrån att en kvinna är som, som, tänker som mig som man, då blir det mycket svårare för mig att hantera henne än om hon, jag utgår från att det här är en tjej, hon tänker annorlunda än mig. Och, och samma sak som en tjej, eller vad tänker du om det? Jag tänker på en intervju med Jordan B Peterson och Annie Lööf när de satt där och diskuterade ja. skillnaden mellan män och kvinnor. Och man såg hur obekväm Annie Lööf blev. Män och kvinnor är biologiskt annorlunda. De olika varandra. Och det här är någonting som egentligen inte alls bör vara kontroversiellt. Men jag håller med dig, de faktorer som du gav, varför det är så pass kontroversiellt att prata om. Man vill tänka att kvinnor... För stora företagen och för media så handlar det om att de vill att fler kvinnor ska arbeta. Äh, inom vissa specifika sektorer också. Men varför? För att de vill ja, dra in mer pengar på det också. helt enkelt. Två personer arbetar också mer pengar för företagen. För, mer för skatteintäkter. Jag, för, för jag tänkte från början, att, från början var det att mannen jobbade, drog in pengar, kvinnan var hemma och tog hem hand om familjen. Mannen var tvungen att ta ansvar för ekonomin och att det kom in pengar. Han var dessutom ansvarig för kvinnan, så blev det skilsmässa så hade han ett ansvar även efter det. Det finns ju så fortfarande i vissa länder. Man hade till och med sambeskattning. Jag säger inte att det är allt det där som jag nämnde nu är bra, utan jag bara konstaterar att det var så. Och, och då kan jag tänka mig att man vill tjäna mer pengar, och då vill man ha ut kvinnan i arbetslivet. Då motiverar man det med att kvinnan inte är fri. Vilket är ett konstigt resonemang, därför att jag menar, det, det väljer väl kvinnan själv. Men om hon vill vara hemma och vara med sina barn, är man ofri när man är hemma med sina barn? Ja, det är en fråga man kan ställa sig om det är så. Men jag tror faktiskt inte att det bara hade ekonomiska orsaker. Utan jag tror det hade ideologiska orsaker. Socialdemokraterna är ju i grunden, tycker jag, kommunister. Men de har utvecklats till socialdemokrater. Och de hade en ideologisk tanke med det här. Man ville helt enkelt eh, krossa familjen. Vänsterpartiet har ju varit tydliga med det. Gudrun Schymans eh, uttalande för många, många år sedan, krossa kärnfamiljen, eller någon från Vänsterpartiet som sa det. Och då är det naturligtvis alldeles utmärkt om du får ut kvinnan i arbetslivet och mannen i arbetslivet. Då får du lämna in barnen på dagis och lämnar du in barnen på dagis, då kan en annan upp, uppfostra dina barn, det vill säga indoktrinera dina barn. De kommer in i skolan tidigare. Nu finns det förslag på att de ska börja skolan redan när de är fem år. Så jag tror återigen att det här är en plan från globalisterna. Att på något sätt förstöra och destabilisera samhället genom att destabilisera familjen. Hatet mot kärnfamiljen. som ja. sagt. Hatet för kärnfamiljen. Det ser man. Vad tänker du om en sån sak som röstkörkort? För det är någonting som vi har diskuterat här på Frihetsnytt. Jag känner att det är väldigt tabubelagt att prata om. Att vi faktiskt ska ställa krav på de som röstar. Det är väldigt intressant för mig att det är ett så pass kontroversiellt ämne. Jag vet inte vad de grundläggande orsakerna skulle vara för att det är så kontroversiellt, mer än att media tycker att det är fel. Um, jag tycker det är fantastiskt personligen med röstkörkort. Man kan begränsa och så vidare vilka som är lämpade. Mm. Um, men det handlar inte om vad jag tycker utan vad, vad media tycker. Mm. Eller för, varför det är kontroversiellt. Um, det är förmodligen det som jag var inne på tidigare att det är det som eliterna tycker är. Det de tycker det är det många människor tycker och mm. de vet om att med information så kan de vägleda människor till att rösta på vissa specifika politiska partier. Man, man kan säga då att egentligen att de som styr eh, finanseliten, globalisterna, kallar det vad du de vill. Mm. De eh, styr genom media som de indoktrinerar folket. Och ju lägre kunskapsnivå, ju okunnigare de är, desto lättare är det att eh, styra dem och rösta rätt, rösta som de vill. Och Det tycker jag också att man har sett i vissa frågor, NATO-frågan nu senast, hur snabbt man kunde få opinionen att vända. Mm. Eller när man ändrade åsikt kring det här med samönad, samkönade äktenskap. Jag har ingen åsikt om det här, men man såg hur snabbt man kunde, media kunde få opinionen att ändra åsikt. och Jag har sett det i en mängd frågor. Hur de liksom gör. Jag tänker att en okunnig befolkning det är det farligaste för demokratin. En kunnig befolkning borde vara den bästa garanten för en fungerande demokrati. Och låt oss säga att vi har ett röstkörkort där man får rösträtt när man är 20 eller 25. Det kan man ju diskutera. Och att alla som röstar ska vara vid sina sinnesfulla fulla bruk. Eller att alla får möjligheten att gratis gå en utbildning och lära sig lite grundläggande saker om politik. Precis. Och inte som idag, vissa vet inte ens vad statsministern heter. De vet ingenting. Det är inte det en stor fara? Definitivt. Det kanske är så att de inte vill att vi ska prata om det här bara för att det är... Ja. Då får inte de styra själv genom sina medier. –Kan Exakt. Det vara så? Exakt. De vill få människor... Det är ganska, meddelandet är oftast ganska lätt. Vilka man ska rösta på och vilka man inte ska rösta på. I Sverige vet man vilka man inte ska rösta på. Vad media har tagit och sagt. Och de partier eller det partiet som är mer kontroversiellt och det som inte är bra. I USA är det väldigt tydligt hur de försöker få människor att rösta på Biden och inte på Trump. Mm. Så ifall du ska lägga regler och börja begränsa lite, då så kan de känna att de kan förlora lite inflytande i den frågan. Mm. Jag tänkte ta lite, ett annat tabubelagt område, det är ju det här med konspirationsteorier. Och det finns ju en hög med sådana. Jag menar, jag vet inte var vi ska börja, men om vi tar några stora. Kennedy-mordet, att det inte skedde som makterna satt. Du har ju de här tornen, Twin Towers. Precis. Ja, att det inte alls var så att det som media beskriver det som, det hände inte. Du har sådana här lite mer radikala konspirationsteorier som att jorden är platt och, och du har eh, det här med att Palme inte alls blev mördad utan han byttes ut mot någon annan. Precis. Och sen har du eh, att vi inte har varit på månen. Vissa av de här konspirationsteorierna, de, tror jag själv stämmer, vissa andra tror jag inte alls på. Jag tror exempelvis att jorden är rund. Mm. Men varför tror du att det är så tabu att prata om det här? Man blir så jäkla lätt så stämplad som foliehatt. Yes. Um, det, är, det finns en sanning och det är vissa experter som har information. Det, det de säger har hänt, det de säger är sant, det är sant. Mm. Och ifall du inte håller med det eller ifall du har en annan teori Ja. Då betyder det att ifall människor kommer att börja lyssna på dig istället, då så kommer ju de deras makt kommer att minska. Ehm, ifall det är någonting som händer i världen och du säger, ja men jag tror det här gällande covid. Mm. De, de säger att det är en konspirationsteori. Ifall fler människor kommer att lyssna på mig, då kommer det innebära att deras inflytande kommer att minska. Mm. Ehm, de vill inte dela med sig av makten så att säga. Ja, det är lite intressant att se. för jag tänker det här med Kennedy-mordet. Jag känner mig relativt övertygad om att den bilden som media har spridit om vad som hände där, den kan inte stämma. Nej. Och, och det visar sig att många konspirationsteorier i efterhand, många, inte, långt ifrån alla, men en hel del i alla fall, har stämt. Mm. Så att konspirationsteoretikerna fick rätt. Absolut. Har du också märkt det? Jag har också märkt det, definitivt. Mm. Um, det finns många sådana exempel. Mm. Och eh, det är ett väldigt intressant ämne, konspirationsteorier faktiskt. Och konsekvenserna är extremt stora. David Icke, exempelvis, mm. den här brittiska konspirationsteoretikern som... In, han, han, har, han kan inte resa till cirka, jag tror det 26, 27, 28, 9 länder i Europa. Man har stängt ut honom? Man stängt ut honom. Alltså. Så det är ganska viktigt att komma ihåg här. I västvärlden idag, i Europa, ifall du säger vissa saker mm. så kan du bli bannad från resa till andra länder. Ja, det är, det är helt otroligt. Det är, ja. det är helt galet. Och det började som sagt. Han skulle hålla ett tal i Nederländerna där mm. han skulle kritisera Mark Ruttes covid-politik tror jag det var. Och han kunde inte hålla den här. Han kunde inte åka dit helt enkelt och hålla det talet. Och han har ju pratat om det här med världsregeringen, med de här stora, stora företagen som Blackrock, Vanyard tillsammans med regeringar runt om i världen försöker skapa en världsregering och målet är att kopiera Kina lite grann. Så att vi kommer ja. att ha en världsregering som är lik den kinesiska modellen. Mm. Och han har beskrivit eliterna som onda, ibland även som pedofiler, barn och såna här saker. Ödlor ibland också. Ödlor och de, de sa, han är antisemit. För att det här är en konstig... Även om han inte ens har pratat om judar Även om han inte ens har varit insatt i hela den här Israel-frågan eller så, så blev han... En av orsakerna var antisemit faktiskt. Som jag tror var, jag tror var Nederländernas... Jag tror det var yes, de holländska myndigheterna som anklagade honom för antisemitism. Mm. För att när du pratar om en elit, då måste det vara en judisk elit även om han inte ens har nämnt en judisk elit. Jag vill verkligen koppla, eh, koppla ihop det med en, en åsikt jag har. Jag är av den uppfattningen att eh, judarna är ju ett mycket begåvat folk och eh, de har också många, det finns många i, i den judiska befolkningen som har mycket makt. De är ju väldigt framgångsrika inom många områden. Men eh, jag är inte av den åsikten att eh, judarna styr världen. Jag menar, de är en maktfaktor av många. Men de är en stark maktfaktor kanske då i Europa. Framförallt inom media är de ju väldigt framgångsrika och duktiga. Mm. Och det här måste man ju få prata om. Så då kommer vi in på ett annat tabubelagt område. Och Det är det här med det som händer i Gaza just idag. Mm. Det är väldigt eh, tragiskt det här som hände när eh, Hamas gav sig på eh, judarna, israelerna och dödade 1250 -någonting mm. israeler. Det var en bestialisk attack. Jag känner inte till detaljerna, vad som stämmer stämmer och inte stämmer, men att det har dödats väldigt många judar, det är, är odiskutabelt. Och, och nu har då um, judarna slagit tillbaka. Och de har dödat ja, över 30 000 personer, varav vad jag förstår nästan 13-14 000, 000 är, är barn. Mm. Och det känns som att den frågan, den är lite tabu att prata om. Mm. Och, och varför är det tabu att prata om det? Är det för att det handlar om judar eller vad beror det på? Israeliska judar har ett stort privilegium med att kunna göra ett antal olika saker utan att de blir kritiserade. De har, den, de har det privilegiet att kunna ja, skrika antisemitism och sen så tystar man ner konversationen. Gällande det som händer i Gaza så är det egentligen inte bara det här, man kollar många människor som har dött, utan framför allt att även ifrån Antony Blinken då, att 100% av befolkningen har brist på mat och läkemedel och cirka ett, jag läste en artikel i början av, sjunde... början av januari där att cirka 1000 barn har fått sina armar och ben amputerade utan morfin och antibiotika. Ja, egentligen så tänker jag att man behöver inte argumentera för palestiniernas sak. Yes. Det finns säkert mycket argument från israelernas sida också, mm. eller jag har hört det. Och... Man behöver egentligen inte diskutera sakfrågan fel eller rätt. Men det intressanta och det jag kan märka av det är att det finns mycket tabu kopplat till det här. Och jag tänker varför är det det? Har det att göra med som Lars Bern tror jag var inne i en intervju, att det ligger en våt filt över att kritisera judarna med tanke på det som eh, sägs ha hänt dem under andra världskriget? Att det är därför man inte vågar prata om det? Jag tror, eller vad beror det på? Jag tror personligen inte, alltså argumentet är ju att det som händer judarna är det värsta som någonsin har hänt någon grupp människor genom tiderna. Så det Nazisttyskland gjorde mot judarna, inte något folk någonsin har fått uppleva någonting värre. Mm. Det, är det, som är, det är det som är argumentet. Min personliga uppfattning är att ifall Hitler hade gjort samma sak mot romer exempelvis, då tror inte jag alls att, vi hade haft, att man hade skyddat romerna så pass mycket som man skyddar judar idag. And judar är, framförallt askarnas judar, väldigt hårt arbetande, strukturerade, motiverade och de har lyckats klättra i samhället. Och när man klättrar i samhället så blir det enklare för en att kunna. Men fortfarande tycker jag inte att... att jag, jag vill ha svar på frågan kring varför just det är känsligt att ifrågasätta judarna. Mm. Och, och jag känner att det på något sätt det kan finnas en koppling till det som hände under andra världskriget. För jag menar, oavsett vad vi, vi tycker om det så verkar det som att den gängse bilden är att judarna utsattes för en hel del övergrepp. Sen vad som hände exakt där nere, det, det, det kan vi inte diskutera här, det tar för lång tid och det får vara ett enskilt program i så fall. Men, men att det på något sätt... Det är svårt att kritisera någon som har varit ett offer. Mm. Eh, och, och det här ser vi också på det lilla planet, mellan människor. Den som gör sig till ett offer, oavsett om det är kvinnan eller mannen eller barnet eller vad det var. De blir sen svåra att kritisera, tänker jag. Mm. Eller finns det några andra förklaringar? Eller vad, vad säger du om den tanken? Att offret går inte att, att uh, kritisera, även när de begår brott. Det, det beror på, som mm. sagt. Nu var, det, nu var det ganska lång tid. Det var väldigt länge sedan, det som, när det var förintelsen och så vidare. Mm. På 40-talet. Um, och jag är fortfarande den uppfattningen av att hade judar faktiskt varit väldigt lata, slappa, inte motiverade. De hade inte lyckats klättra upp och kunnat försvara sina intressen. Jag tror nu förstår jag vad du menar. Du menar att de är en så pass mäktig grupp så att de har kunnat så att säga uppmärksamma sin, sitt lidande och sin situation. Medan en, en grupp som kanske romerna som inte har nu vet inte jag om hur mycket makt de har inom media, men jag misstänker att de inte har eh, så stor makt. Men att de har inte kunnat synliggöra det lidande som de då säger sig ha blivit utsatta för på samma sätt. Ja, jag förstår. Det kan faktiskt ligga men om det. Hade Hitler dödat sju miljoner romer så tror inte jag att romerna hade fått ett land. Jag tror inte att de hade... Att det hade varit så pass mm. kontroversiellt att prata illa om romer. Det tror jag absolut inte. För Det är lite intressant. Man ser ju en hel del judar som är kritiska mot det som händer i, i, så att säga, i Gaza. Väldigt många. Och man ser många judar som verkligen har åsikter som stämmer överens med mina egna kring många saker. Men eh, det känns som att eh, det finns en del judar då som inte riktigt får de får inte komma till tals. Det är vissa judar de, de styr eh, och gör det styr den offentliga debatten. Det känns som att det finns någon gemensam agenda på något sätt. Men jag tänker att vi ska inte gräva djupare i det, för jag tror inte vi kan få svar på det. Men jag vill åtminstone säga det, här på Frihetsnytt så vill vi ha en diskussion. Och vi vill gärna bjuda in er som har en annan åsikt, ett annat perspektiv. Så hör av er! Därför att vi behöver prata, vi behöver ha de här diskussionerna. Jag skulle ju önska att alla var lika modiga som Lars Enarsson, som är Präst och jobbar i Israel, som har pratat sig varm för Israelernas sak. Och Ulf Sandmark som var här och pratade sig varm för Palestiniernas sak. Jag tror att vi behöver de här diskussionerna där människor från två olika håll kan mötas. Och jag har i upprepade tillfällen lagt ut utmaningar till er som har en annan åsikt och hör av er. Och varenda gång som jag ser i kommentarsfältet att vi inte bjuder in den andra sidan så brukar jag då per automatik säga, hör av er till mig. Så, så, om du är vettig och bra så, så får du gärna vara med och lägga fram din ståndpunkt. Men till så, så har inte det hörsammats. Så, så, så sluta sitta och, och gnäll och klaga. Utan var med och bidra i debatten. För det är inte alls säkert att eh, det vi säger här är rätt. Men vi behöver ha en diskussion om saken. Det håller du med om, eller hur? Absolut. Mm. Vi ska börja avrunda lite och då tänkte jag ta och fortsätta och ta upp ett område som jag tycker är, är, är väldigt intressant och det är kommunismens brott. Mm. Uh, I skolan fick man ju lära sig om nazismens brott. Det var ju väldigt mycket diskussioner kring vad nazisterna hade gjort och, och inte hade gjort. Mm. Och det fick man ju en grundlig utbildning i. Men när det gäller kommunismens brott så Det var någonting som man ganska snabbt sprang förbi. Mm. Och Jag vet att det kom upp till frågan, jag tror att det var Moderaterna som tog upp det, att man tyckte att man också skulle informera i större utsträckning om kommunisternas brott. Men det tackar man nej till. Mm. Uh, och Jag har också märkt ett motstånd när man pratar om kommunisternas brott. att Det är någonting som är lite mer tabu att prata om. Mm. Känner du också det och i så fall varför är det så? Jag har också tänkt på det, definitivt. Fokuset är nazist-Tyskland, det, ja. det kommer oftast tillbaka till det. Att um, istället för att prata om att man vill skydda nazister, äh, förlåt, kommunister. Jag tror det handlar mer om att man vill göra saker och ting simpelt och det är nazist-Tyskland. Extrem nationalism leder till stora problem. Uh, så jag tror inte det handlar om att man försöker försvara kommunister eller vad kommunister har gjort. Jag tror det mer har att göra med att man vill inte ta ifrån det nazisterna har tagit till. Det där tycker jag var intressant det du sa därför att jag tänker lite att anledningen, en anledning till att man så tydligt hela tiden trycker på eh, nazisttyskland. Det är därför att man försöker att eh, påvisa, titta vad som händer när nationalister tar makten. Då sker en förintelse, då, då vill man mörda folk och, och då blir det hemskt. Det vill säga man vill försöka koppla ihop nationalism som att det är samma sak som nationalsocialism. Då ska man veta att på den tiden så var det ju egentligen två ideologier som, som ja, inte bara, men som, som var två som var de som bråkade mot varandra. Och det var ju egentligen kommunismen och nationalsocialismen. Sen hade vi naturligtvis USA då med sin kapitalism, men vi, vi struntar i det. det var, I många länder var det en kamp mellan nationalister, nationalsocialister och kommunister. Och, och jag tror att eh, det är nog så att makten de vill sammankoppla all form av nationalism. Att man vill bevara sitt eget, sitt eget folk, sin egen kultur. Man vill bevara eh, det traditionella, att man är konservativ. Det vill man på något sätt solka ner med att du är säkert nazist. Mm. Eller hur? Definitivt. Det blir så en, mycket enklare det blir mycket då. Enklare. Men så tror jag också att det finns en, en, en delvis annan förklaring och det är att kommunismen. De var ju faktiskt en utav segrarna i andra världskriget. Definitivt. Så USA segrade. Men man ska komma ihåg att Ryssland också stod på segrarsidan och segrarna skriver ju alltid historien. Yes. Och man ska ha klart för sig att kommunismen tog död på ännu fler människor en någon annan, annan ideologi som jag åtminstone känner till. Mm. Så att jag tror att många av de där kommunisterna, de har idag byggt skepnad. Mm. Och, och nu säger jag någonting som kanske förvånar dig och, och lyssnarna här men många gånger kan jag uppleva att de har bytt skepnad och kallar sig idag ultraliberaler. Mm. För att det som är gemensamt med de här kommunisterna och, och, och ultraliberalerna det finns många gemensamma nämnare. Om man tittar på Klar Schwab, Du ska inte äga någonting, men du kommer vara lycklig i alla fall. Då är det storföretagen tillsammans med regeringen ja, som äger Man ska ta bort alla gränser, man ska ta bort valutor, man ska ta bort ägandet. Om man yes. tänker på det som Jyrlina sa som var här och jag intervjuade så berättade han att de här frimurarna, de hade hittat ett kuvert eller ett brev på 1700-talet med massa punkter vad de vill åstadkomma. Och då skulle de ju ta bort det personliga ägandet. Precis. Och, och man, ja, mycket av punkterna som de hade påminner om de som dagens eh, liberaler har och som kommunisterna hade. Absolut. Jag håller hundra procent med. Vad jag också hade sagt det är inte bara kommunismen utan också alla brott som de här antirasistiska, så kallade antirasistiska liberalerna har begått i andra länder genom krig helt enkelt. Ja. För västvärlden har sedan andra världskriget också dödat väldigt mycket oskyldiga människor. Det är inte bara det vi ser i, i Gaza just nu, utan amerikanerna har varit väldigt aktiva. Och det här har skett av människor som är väldigt öppna, som sagt. De är antirasistiska, de är för massinvandring. Men de har också begått extremt grova krigsbrott i andra länder bombat och dödat så mycket människor. Mm. Eh, och samtidigt ska det här vara de här människorna som är de, de goda då, då. För att de är liberaler och så vidare. Om man kollar exempelvis eh, mina föräldrars hemland Iran. Mm. På den tiden, jag tror inte det är många som, nu vill inte jag sitta här och prata gott om regeringen i Iran, men sanningen är att jag tror väldigt få personer hade kunnat, i Sverige hade varit medvetna om att eh, brittiska, franska, amerikanska bomber har dödat fler kvinnor Iran än den islamiska republiken exempelvis uh -huh. via när Saddam Hussein invaderade och så. Det är eh, västvärld, det är framförallt USAs brott, Sovjets brott. Eh, man pratar inte speciellt mycket om de här två faktorerna. Det är väldigt fokuserat på nazisttyskland och att de hela tiden kopplar na eh, nationalism till Hitler är väldigt löjligt. Det är som sagt, jag nämnde det innan, man kan. Vem var Winston Churchill exempelvis? Var det är någon eh, superliberal Skön kille. <laughs> jag, jag tänker väl lite som jag tog upp idag. Eh, Pratar lite om Ingrid Carlqvist. Hon hade ju då visserligen då i den här rättegången eh, som hon var uppe i. Då hade man konstaterat att eh, hon hade då eh, blivit utsatt för förtal. Men kränkningen var tydligen inte tillräckligt stor så hon, hon kommer att få betala motpartens eh, rättegångskostnader på 60 000. Men det intressanta var att hon hade försvarat eh, eh, sig för att hon hade blivit anklagad för att vara nazist. och Det enda hon hade gjort det var att försvara att NMRs yttrandefrihet. Och jag kan ju säga att Ingrid Carlqvist är allt annat än nazist. Det, det kan jag säga. Och, men, men jag tycker det var vackert av henne att hon ändå försvarar allas yttrandefrihet, även de som, som hon kanske inte håller med eller som hon inte håller med åsikterna om. Det är lite som Voltaire sa, jag håller inte med dig om dina åsikter men jag är beredd att gå i döden för att försvara din rätt att få uttrycka dem. Att alla ska få yttrandefrihet. Men att det är så lätt att stämpla någon som nazist så man får alltså inte försvara någon utan att man ska då kladdas ihop med en ideologi som, eh, som man inte vill. Men vi måste tyvärr avsluta här men jag har ändå en fråga till dig. En liten överraskningsfråga. Och sen får du svara på den om du upplever att du kan det. Eller om du vill. Och det är så här att eh, jag var ju en gång i tiden Sverigedemokrat. Och jag gick med i det partiet för jag uppfattade det som att det var det enda partiet som värnade Sverige och svenskarna. Och framförallt det var det enda partiet som tog upp det här med invandringen och de problem som finns kring det. Och de ville rädda det svenska folket, ansåg att ja, det svenska folket är utsatt för en, en form av... Folkmord, helt enkelt. Att Vi, vi blir färre och färre och, och det bara rasar in invandrare. Och eh, idag är ju Sverigedemokraterna ett jättestort parti. Och eh, de hävdar fortfarande att de kämpar för Sverige och, och svenskarnas överlevnad. Även fast de har förändrat sin politik en, en hel del så är de fortfarande det. Så, det är så många svenskar ser på partiet. Mm. Men i, i Israelfrågan här så som har de varit helt tysta. Här alltså går, går israelerna in och eh, har till och med av FN blivit anklagad för att de faktiskt håller på att begå ett folkmord. Varför tror du inte att Sverigedemokraterna uppmärksammar det som FN menar på är ett folkmord på palestinierna? När de samtidigt säger sig kämpa för svenskarnas överlevnad i Sverige. Det finns två orsaker till det. Det ja. ena är att de genuint kan supporta Israel. Det andra är att de anser, jag tror den konservativa högern i västvärlden anser att det är strategiskt smart att supporta Israel för att då kan man inte bli anklagad för nazist för att, för att vara nazist. För vi supportar judarna. Ingen supportar judarna mer än oss. Omöjligt att vi kan vara nazister. Så det sista man kan kalla dem då är ju att vara nazister. Så det är perfekt. De, det är som en allians som sagt med judarna om man ska säga så. Och sen så får de det här med att de är emot massinvandring och så vidare. Jag hade inte hållit med om det. Jag hade sagt att det inte är så pass strategiskt smart. Eh, jag säger inte det för att jag är partisk, utan jag tror att eh, det Sverigedemokraterna gör är som sagt ett misstag för att den israeliska lobbyn i USA har pushat amerikanerna eh, att gå och kriga mot Israels fiender i regionen. Och det har lett till massinvandring till Europa. Det är en sanning. Det är ingen konspirationsteori att säga att den israeliska lobbyn i USA har väldigt mycket inflytande i amerikansk utrikespolitik när det kommer till mellanöstern. Mm. Det finns en bok som heter uh, The Israel Lobby and US Foreign Policy mm. som jag rekommenderar att människor läser och mm. då nämner de ingenting om Europa eller massinvandring. Men det är ofta det som har tagit och hänt. Um, och det är lite komiskt att Sverigedemokraterna supportar Israel samtidigt som Israels nationella säkerhetsminister Ben-Gavir och Bezalel Smotrich som är finansministern öppet säger att vi vill skicka in de här människorna till Europa eh, från Gaza. Eh, de tycker att européerna ska ta emot befolkningen från Gaza för de förstår att Egypten inte kommer att göra det. Eh, de öppet mm. säger också att de eh, spottar på kristna och så vidare. Mm. Ja, inte Nej, Nej, jag, jag, jag hör att du har ett starkt intresse för det här området och du har säkert mycket kunskap och det får vi dela med oss i framtida program. Men jag vill verkligen tacka dig så otroligt mycket för att du har suttit ner med mig här. Och vi har ju inte känt varandra speciellt länge, vi stötte på varandra för två veckor sedan. Och det här är ett exempel på att vi bjuder in en person till vår studio som får berätta sina perspektiv och ge sina åsikter. Och eh, du kanske är en person som lyssnar just nu som känner att du vill ha in dina perspektiv. Hör gärna av dig till Frihetsnytt. Vi har haft människor här som har haft massor av olika åsikter. Och vi vill fortsätta vara en kanal där vi levererar mångfald av olika åsikter. Det enda egentligen där vi har en bestämd åsikt på Frihetsnytt det är kring yttrandefriheten. Vi vill ha en väldigt vid yttrandefrihet och vi vill ha mycket demokrati. Så att, hör gärna av dig om du vill vara med i diskussionen. Och jag tackar dig för ditt mod att sitta här och berätta vad du tänker och tycker. Med det sagt, tack till dig och tack till er lyssnare.